Alltså den här låten är mig galen. Spelas hela dagen lång. Ska vi se vad som hittar. Ser du här Sandra? Det är ju knäppt att man inte kan prata tycker jag. Titta tillbaka. Dålig start. Fy, dåligt. Peta ner den där. Kommer du ihåg när barnen till när vi spelar här? Hur spännande de tyckte att det var. Istället. Det är kompis som spelar här nere! Oj. Nej. Det här är lite day by day lätt alltså. Hmm.
Sen då hör man spelljudet. Spännande, va? Jag hör ju steg. Eller mina egna steg kanske. Vart la jag väret? Jag tar vart la jag väret. Där. Det är en bok. Det borde vara en sån här tid man kan se när den kommer, tycker jag. Ja, hjälp. Så. Va? Hur kan jag missa det här spelet liksom? Otroligt dåligt. Ja. Nej, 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 nej.
to play hide and seek. Fy vad snabb hon var. Spring. Där kommer han. Nu måste jag träffa. Kolla Sandra, ska jag göra en viss, om du tittar nu.
Bam, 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 bam. Nej Fredrik, hej Fredrik. Det här är inte Devour, det här är Granny. Granny. Det är ett mobilspel. Eller det var ett mobilspel från början. Det är ganska coolt alltså. Kan man inte spela multiplayer på? Nej. Det är ganska tidigt sånt här spel alltså. Men grafiken är ju på mobilen. Nej, fis. Vad var det där för en nyckel hittade? Åh, sista livet. Fredrik. Men det här Fredrik, det här är coolt. Bara ett liv kvar. Okej nu. Hon går omkring där ute, han är där och fäller. Okej, ska jag springa ut den? Ett, två, tre, kör! Spring! Hitta vapen, hitta vapen. Hon kommer. Ta nyckeln. Nej, tog inte nyckeln. Nu, ta nyckeln så. Släng ner där. Kom hon dit. Kommer inte ihåg vad jag la i geväret. Vad är det här för en nyckel? Car key, okej. Okay. Den är ju här nu. En fiskmat. Det är fågelmat. Nu är det så här igen då. Ah, vad tog den här? In där. Skit. Do you want to play hide and seek? Jag tror det är svenskar som gör det här spelet. Nästan 100%. Testa en gång till. Ta den. Fågelmaten. Ah, där är geväret. Bra. Är det laddat? Skitsamma. Sticker vi ner. Kan man gå ner här? Ja, det kan man. Har du, Fredrik, har du skaffat Devour? Gjorde du det? Safe key. Okej. Vi kan ju testa det då. Hmm.
supply safe. Aha, engine part. Då borde hon vara tillbaka, tror jag. Ja, det är hon. Hon är tillbaka. Spring, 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 spring. Fy, alltså. Blir aldrig av med den här tanten, alltså. Ja. Jag tror vi ska göra det väldigt snart. Är du sugen på det nu? Det finns ju mat där uppe. Nej, men det äter vi imorgon istället. Hoppa ut, hoppa ut. Spring, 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 spring. Där står hon. Petta ner tavlan här. Mm. Finns det här då? Där finns ett vapen. Eller ett nyckel. Det här då. Chop. Jag har inte varit här uppe än. Den där måste man ju pricka. Bull. Kan man skjuta den? Nej. Kan man skjuta spindeln, tror jag. Nej, jag kan inte wasta mer skott på det här. Nu dog jag. Det här spelet är coolt. Nu ska jag få se en ride nu riktigt. Det här är det sanna spelet. Kolla här, Fredrik.
fråga. Vi spelar med tangenten alltså. Det går inte. Ja, jag kör. Jag vet inte, jag får kolla om jag ska. Vad sköt man det förut? Hej gudan. Vänta, vad var det nu? Vad ska man köra? Strafe. Det här spelet är så himla bra. Sköt mot folk. Kontroll då. Jag vet inte ens vad man sköt på. Sprint var skift där fast. Eller var det? Så här, jag tror det räcker sådär. Kör. Nej, det är inte. Nej, det är tänkt att man ska göra de musen sen. Det finns inte en annan kvar. Jag tror att man. Oh!
Mm-hmm.